Slukar vi från 40 eller? Ja. Vänta. Vänta, så jag ska bara flyga upp där. Jag vet inte vad jag ska göra, jag vet inte. Nej, jag kommer inte ta med det där, du sa. Om det där tänkte jag. Okej, en då. GG. Let's go, alltså den var sådär. Sådär säger jag bara, ja. Ja, oj jävlar, det var ett coin, jag märkte inte, GG.